Åtvidabergs FF fick möta Brasiliens herrlandslag i fotboll. Kan det här vara den konstigaste fotbollsmatchen som har spelats i svensk fotbollshistoria? Året var 1996 när Brasilien skulle förbereda sig inför ett kommande VM. Och då valde man att åka till Åtvidaberg. Av alla möjliga ställen. Bara tänk er att bo i Åtvidaberg och så kommer Pelé och grabbarna dit. Ganska otippat. Men ja, Brasilien behövde ju hamna i matchform. Så för att göra just det så mötte man Åtvidabergs FF i en träningsmatch. Och Åtvidaberg förvånade och tog faktiskt ledningen i matchen. Men Brasilien ryckte till slut upp sig och när domaren blåste slutsignalen så var slutresultatet 8-2 till Brasilien. Men helt ärligt så tror jag att Åtvidabergarna var rätt så nöjda ändå med tanke på det de fick uppleva. Vem tycker ni är den bästa brasilianska spelaren genom tiderna? Kommentera!